Hej allesammans och välkomna till den andra adventskalenderöppningen 2021, och jag har inget mindre än medium adventskalendern ifrån The Body Shop. Alltså de här är så himla fina i år. Jag måste ju medge, om ni inte har sett den första videon med Body Shop än, kika in det efter den här videon, så är jag lite besviken hittills i år. Jag hoppas att den här kalendern ger mig ett bättre spjut, så att säga. Jag heter Margareta, jag öppnar varje år massa adventskalendrar, och resten av året så gör jag jättemycket skönhetscontent. Jag är makeupartist och har det allmänt roligt på kanalen, så glöm inte bort att prenumerera. Jag tävlar också ut en sån här buse i den här videon, och alla detaljer för det står här under. Jag kommer tävla ut massor med kalendrar, så att många av er får hem en härlig kalender i år. Och ja, låt oss helt enkelt hoppa in i den här videon, because I am excited. Låt oss köra igång. Prenumerera om du inte redan gör det, kom igen. Den kommer precis som den stora i en förpackning där, den är fin att ha framme, men man kan då vika upp den här. Sen är det toppet och två stycken lådor. Ni kommer nog inte riktigt se den tredje lådan nerifrån. Jag ber om ursäkt, men jag bor för litet för att kunna bygga om hela min lägenhet för det här. Förhoppningsvis så bor vi större till nästa adventskalender år. Nu ska vi se här då, så här ser alltså det ut i galenskapet. Den här är så fin, den gröna utseendemässigt är också en av de finaste kalendrarna Body Shop någonsin har haft. Vi börjar helt enkelt med lucka nummer ett. Och jag säger alltid det, jag behöver ingen pensel, men jag behöver alltid en pensel. I lucka nummer ett i den här kalendern, som kostar strax under 1000 kronor, så är det en handkräm, och det är av min favoritdoft, Shea. Jag älskar Shea som en doft. Handkrämerna är kanonbra ifrån Body Shop, verkligen, på alla sätt och vis. De sjunker in fort, men de ger ändå mycket fukt. De klibbar inte så länge, men de är ändå intensiva, att de återfuktar under nätterna och så. I love this one, it's really good. Och Shea är min favoritdoft. En tvåa, jag behöver en tvåa. Låt oss se. I lucka nummer två så är det ett strawberry lip butter. Det här tycker jag är en av de bästa produkterna som Body Shop har. Boom! Det är en supertrevlig formula, väldigt väldigt återfuktande. Hela grejen nu i pandemitid, det kanske inte är svinen nice att doppa fingrar eller naglar i lip butters, men vanligtvis så är de riktigt nice, I really love them. Och jordgubben är nice, min personliga favorit är pink grapefruit eller chia, so I really like them. 3, 3, 3, nu ska vi hitta nummer 3. Åh, varje år glömmer jag bort the struggle of finding the numbers. I lucka nummer 3 så döljer det sig en mini shower gel. Och det här muttrar, har jag muttrat om förut, och kommer att muttra om igen. Varför måste de envisas med British Rose? Alltså jag fattar att det finns en del människor som tycker om British Rose etc. Och jag vet också att British Rose är extremt stor i typ Storbritannien och sådär. Men alltså jag är så trött på rosen. Det är inte det att den luktar illa på något vis, men det är inte en favoritdoft. Och alltså, åh. Väldigt trött på ros, det är varje, samma sak varje år när det kommer till adventskalendrarna. Jag ska ha mer ros och vi ska ha mer ros. And I don't like that. Nu har vi dock fått 3 små av 3 möjliga. Så låt oss hitta någonting roligare, please. I nummer 4 så är det en chip mask, och det är ifrån vitamin E-serien, som är den vårdande och vad heter det? Återfuktande serien, den är ganska vad ska man säga, inte flötig, men den är ganska fet för att verkligen återfukta på djupet. Sheetmaskarna är jättetrevlig, så ingen no complaints here, och jag tror att det är många som tycker det är kul att få en liten sheetmask i kalendern. Så so far so good, men alla 4 är små, jag vill gärna ha någonting lite mer. Men det här är också mellankalendern, så det kommer inte vara så jättemånga full size. I nummer 5 så är det min absoluta favoritprodukt ifrån hela Body Shop, och det är kamomillsmöret. Det här är alltså en sminkborttagning. Det kommer så här i en balm. För er som inte vet det och kanske tittar, det här kanske är första videon ni ser på mig. Jag har jobbat på Body Shop i flera år och har pratat ganska mycket om Body Shops produkter, och jag kan ju alla väldigt väl. Jag slutade jobba för Body Shop i maj, så jag har inte koll på de allra senaste släppen, men annars är jag väl bekant med sortimentet. Men sminkborttagning är, man tar upp lite, värmer upp det på ansiktet och det smälter bort all makeup, all mascara, allting. Grym produkt, om ni är sugna på att testa någonting från Body Shop någon gång, så är det den här. Fotostorleken, som är väldigt stor, kostar 185 och den här kostar 60, tror jag. Skitbra,
Så kul att folk får testa. Önskar dock att vara en full size. Det orkar man inte. Det önskar man väl alltid, eller? Lucka nummer 6 är i alla fall en bättre produkt än skitprodukterna, utfyllnaden i en annan kalender. Det här är en muslin cleaning cloth. Och den här kan man blöta efteråt och svepa bort sminkborttagning eller rengöringen och så. Otroligt effektivt och milt exfolierande om man har lite så här torrfläckar och sådär. Väldigt, väldigt trevliga. Jag älskar de här. Och Body Shop gör faktiskt några av de allra, allra bästa. Men nu är det väldigt mycket litet här. Åh, ska det här bli ett gnällår? Och du vet, jag är en positiv person, tro det eller ej, men det känns inte som att jag är det, det känns som att jag mest gnäller. Sedan är det en 8, en enkel 8, och den är tung. Jag gillar när de är tunga. Och i den tunga, oh, det är som en flärp. Oh. I det så är det en av mina absoluta favoritprodukter, och det är Shea Shampoo. Och de har gjort de förpackningarna på shampoo och balsamflaskorna. De här är 100% recycled bottle, vilket är sjukt nice. Och det kommer typ hela Body Shop sortiment bli, sist jag hörde någonting om det. Sjukt nice, och Shea är verkligen min favoritserie, både till kroppen och till håret. Alltså det här är typ mitt bästa shampoo och balsam genom tiderna. Jag älskar de här, mitt hår mår alltid kanonbra. Och ska bli så kul att testa, för att jag misstänker då också att balsamet kommer den här givetvis. Oj, jag hoppade över 7:an. I'm kind of sorry, men sen är jag också inte så sorry, men egentligen lite. I lucka nummer 7 så är det en coconut hand cream. Inte min favoritdoft, föredrar Shea mycket mycket mer, men är väldigt trevlig. Som sagt, handkrämen är väldigt bra och väldigt snälla och väldigt enkla att använda. Så inte alls dumt om jag får säga så. Coconut är inte en totally favorite, men jag gillar verkligen den nya. De gjorde om alla body butter då, vi är veganska, eller vi, jag jobbar inte på Body Shop längre. Body Shop är veganska och sådär numera. Så att de har gjort om alla body butter, och då gjorde de också om doften. Och jag gillar faktiskt doften på det nya coconut body butteret mest. Den är skittrevlig. Nu ska vi se, nu tappade jag helt bort mig då. Jag måste öppna 8 i smyg, eller? Så då behöver jag öppna 9 nu. Och i nummer 9 så har vi en liten shower gel i pink grapefruit. Otroligt fräsch. Och otroligt unisex, superhärlig på alla. Älskar pink grapefruit som en doft, mycket bättre än rosen. I must say. Låt oss titta nummer 10. Nej. Jo. Jo. Tänk vad många Body Shop, den här jävla locket. Låt mig vara. Tänk hur många Body Shop adventskalendrar jag har köpt genom åren, alltså holy shit. I nästa så är det en, aha. Det här är också någonting nytt tror jag, som kanske finns på Body Shop och köpa nu för tiden, men det är alltså Lofa. We've replaced our plastic bath lilies with Rami, a natural plant-based fiber. Nice, den känns nice. Spännande. Så det är alltså istället för en sån här bath lily. I like that. Den vill jag faktiskt testa, trots att det kanske inte är jättekul att få i kalendern. Var det 10? Nej, 11. Vad letar vi då efter? Nej, 11 letar vi efter. Det är ingen ordning på mig, det är aldrig det. Sen har vi en liten coconut bath bubble. Och det här är alltså inte en badbomb, utan det här är en sån som du kan hålla under kranen när du kör igång. Åh, luktar så gott ändå. För att få massa skum i badkaret, och de är superhärliga, kostar 25 spänn, hur bra som helst, och alltså verkligen så himla nice, och luktar så gott och mycket, which I like. For the bath, number 12, i 12:an så har vi en Himalayan Charcoal ansiktsmask. Det är en djuprengörande, oljekontrollerande ansiktsmask, som är en lermask, som man sätter på, låter stelna, torka bort. Väldigt, väldigt hård, väldigt effektiv, men var försiktiga så att ni inte bränner huden, because it's very easy. Det här är då en liten storlek och inte en stor. Sedan har vi, åh, vad var det där? Jag vet inte, var det 12 eller? Ja, men då tar jag 13. Det är alltid någon som blir arg på mig i de här videorna. I nummer 13 så har vi återigen fått en liten shower cream, och det här är i doften Shea. Och det gör inte mig så mycket.
För chia är min absoluta ultimata favorit. Allting med chia doftar fenomenalt. Älskar. Hoppas inte vi får några fler såna där nu. Nu är mycket mini såna här nu. Vad snålade jag blivit. I nummer 14 så har vi fått en tvål och det är strawberry tvål. Det är alltså en hård tvål. De här är skitbra att använda om ni kör soap brows, ni vet, och fixar brynen. Så är de här jättebra. Då rekommenderar jag dock grapefruiten för den är minst synlig på brynen. Men den här är nice. Nice, nice. Och sen givetvis kan du ju använda dem som tvål. Lucka nummer 15. Den är lätt. Det är en sheet mask. Det är aloe vera calm sheet mask. Skillnaden på de här är att den är lite mer flötig och den här är lite mer vattnig. Så den ger fukt och den ger fukt och fett. Really nice. De här sheetmaskarna är superhärliga. Verkligen. Jag tror jättemånga av er kommer att tycka om dem. Jag flyttar upp 25 och 20 hit upp. För att jag ska slippa öppna alla lådor hela tiden. Sen ska vi öppna, var det där 15 eller? Kan det ha varit det redan? Jo, men jag kan nog vara på 15, det är väldigt lite grejer framför mig. Men det är nog för att de är väldigt små. 16. I 16 så har vi ett av deras nya hårband. Jag vet inte, jag blir vansinnig om Body Shop har slutat med djur hårbanden. Vilket jag tror typ att de har. Förra året var det typ, fan var det förra året? Typ ett sånt här band med stjärnor. Man bara, gå och bry, ge mig ren öronen. Det här är i alla fall en grön sån här. Jag har för tjockt huvud för de här har alltid haft. Så jag kan inte ha de här i kläm för dem. Men. Gud vad skönt det är att inte jobba för ett företag längre. Jag menar inte att jag inte har varit ärlig tidigare då. För det har jag absolut varit. Har jag sagt att jag gillat något så har jag absolut gjort det. Men en del saker säger man helt enkelt bara inte. Som såna där saker. Utan då tänker man, för det är ett jättefint hårband. Och då säger man det, fint hårband, den här kommer jättemånga tycka om. För så är det. Men jag hade inte kunnat klämma ur mig att jag inte kan ha det. För att jag är tjock i skallen. Men det kan jag nu. Because I don't care. 17. Ska vi se vad 17 har att bjuda på. En ansiktsmask. Och där har vi fått en annan favorit. Det här är British Rose. Och de här går skitbra ihop. British Rose är en plumpande återfuktande mask. Som är skithärlig. Efter Himalayan Charcoalen. Så lägg den, djuprengör. Och sen tvättar av den. Och sen lägger du på den. Och går och sover. Så nice. Så nice. Kul att den är med också. De säljs ofta ihop också. Vilket är helt rätt. 18. En till Bath Bubble. Och det är deras Pink Grapefruit. Det finns en tredje av de här Bath Bubbles och det är moringa tror jag. Åh, pink grapefruit, allting luktar helt fantastiskt gott. Så himla fräscht, så himla... jag älskar de här. De här är skithärliga. Vi har tyvärr inget badkar just nu. Men jag har en systerdotter som mer än gärna vill ha allt typ av badmarker som jag köper i kalendrarna eller får i kalendrarna. Sedan är det 19. Vi ska se vad som gömmer sig i 19. Åh! Gud vad gulliga, jag har inte sett dem här än. När jag jobbade kvar så hade de inte nya bodybutterna inte kommit. Och det här är den lilla då. Och det här är de nya bodybutterna, det här är i chia. Och det är ju min favoritdoft. Och den har varit, den är så bra även omformulerad. Jag älskar den nya chian. It's magnificent. I really like that, I really enjoy that. Det känns inte som att vi kommer få så mycket stora storlekar. Jag hoppas verkligen att vi kommer få balsamet till chia shampoot. Men det är bara antar jag. Nu är det 20, jag tror att den ligger här. Ja, kanske inte. I 20 i alla fall. Och det är 25 luckor även i den här kalendern. I 20 så är det något då som jag... Det är roshandkrämen igen. Alltså jag fattar det. Det är klart att det kommer vara mycket handkrämer och duschar och sånt i 995 kronors kalendern. Men jag är så trött på ros, jag kan inte beskriva det med ord alltså. Så trött på ros. 21. Very nice. I 21 så har vi återigen en liten duschgel och det är mango. Den är skithärlig. Den kommer jättemånga av er att tycka om. Den är superfräsch och fruktig utan att kännas för tung. 22. I 22 så är det en skrubb till kroppen i... Den blir inte chockad nu men det är i ros. Så trött på ros, jag kan inte beskriva med ord. But it is what it is. Very rosy. Alltså, man får inte vara för negativ. Som sagt, den kostar 995. Det är väldigt mycket produkter. Det är 25 stycken. Det är några fullsize. Nej, vet du, tasan. Vi har bara fått en enda fullsize, eller? Det är lite snålt. Men det kanske kommer här i de tre sista luckorna, då. 23 i alla fall.
har vi en full size. Och det är faktiskt en av de bästa kalenderprodukterna tycker jag. Det är Vitamin E Gentle Facial Wash. Det är en supersnäll ansiktsrengöring som funkar för alla. Den är totally unisex, även om den kanske är lite väl rosa för en del av er. Så är den otroligt trevlig, väldigt enkel, väldigt mild i doften, nästan ingen doft alls. Och väldigt härlig, väldigt dryg. Så den här kommer jättemånga av er gilla. Så om ni inte behöver rengöringen, ge den till din närmaste man som inte har en hudvårdsrutin. De kommer att gilla den, jag lovar. I lucka nummer 24, nej, vi får nog fan inte balsamet. Konstigt Body Shop. I 24 så får vi ytterligare en sheet mask och det är vitamin C glow sheet mask. So nice. Grejen med den här då, det är lyster, fukt och fett, fukt och lugnande. De här är skithärliga, verkligen. Det finns också en som är oljebalanserande och, eller typ så här, ja, ska balansera oljorna i huden och är lite rengörande. Och sen youth concentrated. Då ska vi se vad som är den sista då. Den är i alla fall tung. Det känns som att det borde ha varit balsamet, men nej. I sista så är det body butter och det är avocado body butter och det gör mig jätteglad. Det här är deras nyaste doft som har släppts 2021. Och det är avokado, den är otroligt fet och återfuktande, doftar som en dröm, vet ni. Och de är skithärliga. Jätteroligt att den här är med i alla fall. Det är i alla fall lite fullstorlekar, får man ändå säga. Jaha, det var en sån för att hålla fukten borta. Nej men skit, nice verkligen. Det finns några riktiga saker som sticker ut såklart. Fullsize produkter där, det är ju vitamin E, chia, shampoot och bodybutteret. Jag gillar verkligen sheetmaskarna. Och sen generellt tycker jag att det är en ganska bra mix. Det är liksom lite skrubb, det är lite mer bodybutter. Det är 3 handkrämer, 4 duschar, lite ansikts... masker, sminkborttagning, lite accessoarer men inga överdrivet, inga nagelfilar, geni. Och jag gillar verkligen, här vill jag verkligen testa den nya Bath Lilin. Så definitivt en trevlig kalender för 995 kronor, men inte den mesta de har haft. Med det sagt, den är skitfin, jättekul om du gillar Body Shop så kommer den här vara så himla trevlig. Så jag hoppas att ni gillar den här, glöm inte bort att du kan tävla för din egen, allt står i beskrivningen. Det är väldigt simpla regler. Glöm inte bort att kika på mina andra adventskalendervideor och givetvis prenumerera om du inte redan gör det. Det hjälper mig supermycket och det gör att jag givetvis kan fortsätta öppna hur många kalendrar som helst. Tryck tummen upp och så syns vi igen i min nästa video. Bye!